Nya Lödöses kyrka låg här norr om Sävån på stadens högsta punkt och tronade högt över stadens träbebyggelser. Kyrkan var gjord i sten och ursprungligen så var den tänkt att bli ungefär 50 meter lång, men den landade på någonstans ungefär 36 meter. Under Sixten Strömboms undersökningar på 1910-talet då ville man bevara en del av kyrkan och på tidigt 1900-tal så blev det här en form av parkbebyggelse där kyrkan markerades, det var kvar grundmurar från den. Här fanns en lekplats och även koloniträdgårdar. Och på 1960-talet då skulle det byggas omläggningar här i viadukten, så Charlotte Önstad ledde arkeologiska undersökningar för att ta bort kyrkan. Men de planerna skrinlades och sen kom arkeologerna tillbaka hit då på 2000-talet och undersökte resterna av kyrkan. Kyrkobygget verkar vara en pågående process ända sedan stadens grundande år 1473 och fram till början av 1600-talet. Från räkenskaper från år 1588 så känner vi till hur kyrkobygget betalades, hur det bekostades. Och det var genom kollekt och bland annat genom att ta upp pengar från främmande som hade sina marknadsstånd här ute på torget. Man fick också betala för likringningar och för kyrkotagning, alltså när en kvinna hade fött barn och skulle återtas i kyrkans församling efter sin förlossning. Och vad köpte man för de här pengarna då? Jo, det gick ju till konstruktionsdetaljer till kyrkan, sten, byggnadsmaterial, men också till att färga ljus med saffran och oblat från Lübeck. Väster, söder och norr om kyrkan låg Nya Lödöses kyrkogård. Och under stadens tid så fick den utökas i omgångar. I slutet av 1500-talet så fick Hans Nilsson och Severin Svart bland annat upplåta sina kolgårdar, alltså sin odlingsmark, till den nya kyrkogården. Men Hans Nilssons humleodling fick vara kvar, den hägnades in. För humle används till öl och öltillverkning var tydligen viktigare än gravplatserna. Från Nya Lödöse kyrkogård har ungefär 1300 individer tagits upp i samband med de arkeologiska undersökningarna. Vi kan se på gravskicket att det skilde sig åt lite. Det finns ett fåtal kistbegravningar, men desto vanligare var att bli begravd i svepning, lagd på en bädd av halm, hö eller mossa. Från kyrkogårdens norra delar, där de kanske mest utsatta i samhället verkar ha legat. Där finns en väldigt behjärtansvärd liten grav. Det var en 8-årig flicka som blev lagd, svept och lagd på en bädd av tuvull. Och över hennes svepning hade någon strött ett lager med den vita blomman från nysörten. Kvinnorna, de levde inte lika länge som männen om man ser till åldersspannet. Männen hade större chans att bli 40 år eller äldre. Det går att utläsa mycket om sjukdomar och förslitningsskador. Nya Lödöse var en ojämlik stad. Vissa individer hade välfärdssjukdomar, men flera led av bristsjukdomar. En del vård fanns. Benbrott kunde läkas och man kunde behandlas med medicinalväxter. Men alla hade inte tillgång till vården och okunskapen var stor. De flesta hade trångbott här i staden och hygienen var det inte så lätt med. Så Nya Lödöse, det var sannolikt en plats där det var trångt, ohygieniskt och stundvis våldsam plats att leva på.